Mats Berg, Stockholm. Tyresö. Okej. Okay. Du har en ganska häftig bil med, ja, måste jag säga. Ja, lite grann. Ja. Kan du modifiera? Standardbil. Har jag förstått rätt om den här är besiktad? Ja, den är besiktad. Den är? Ja. Vad häftig. Och har men du inte den är inte besiktad av Svensk Bilprovning. Nej, men det pratar jag aldrig om. Veteranbil 73. Ja. Du gick igenom besiktning här idag. Ja. Hörru, kan du berätta lite om kärran? Vad är det för något du åker runt i? Ja, det är en Duster 73 som är lättande. Det är ju du, Al Bandy, som har valt bilen. Ja. Men du har en annan motor än vad Al har, va? Ja, det är en 578 Mölen 3-motor. 578? Ja. Vad blir det i liter? 9,8 eller något sånt där. 9,77 eller något. Mm. Strax under 10 liter. Du har en F3 som... F3R då, så den är retarderad, så den är vänd med insuget framåt då. Ja. Och sen är det en belt drive på den då. Hur mycket laddar du på med den här? 15,7 PSI. Mm. Det är strax över kilo, det är inte så mycket. Det går att ladda 30. 30, okej. Okay. Den är bara i sin linda nu, den är grundbyggd nu för att få full effekt nästa år. Okay. När du snackar effekt, har du någon aning ungefär? Nej, den är bänkad, inkörd i bänk, så vi har exakta papper på allting. Någon till avslöja? 1600 hästar. 1600 Nm. Men då måste det gått på alla cylindrar, eller hur? Svår raka kurvor. Nej, vi har lite misständning av det nu, lite dåliga stift och sådär. Så vi... Du har två fina kurvor på 1600 hästar, så? Ja. Som, vi avslutar på 6 och 9 och bromsan sa väl att vi skulle väl kunna dra upp han på en 7 och 5 och plocka 17,50 då. Och då har du hållbarhet i en hyfsad avans? Ja, det är körbart på gata. Det är okej, häftigt. Hur är det med bromsan här då? Faller med vår stickface-tempo? Inga problem. Är inte det? Mycket uppbyggda värstingbromsar runt om. Har du några tider på det här sedan tidigare eller? Ja, vi har bara en provrunda egentligen som vi körde i Kula. Sen regnade ju resten bort och körde vi 200 meter på 520. Oj. Och sen slog jag av då på 240 km, rullade mål på 190, hade 876. Hoppsan. Ja, så det var första testrundan liksom. Ja, men det måste ha varit nöjd. Ja, vi hade lite dåligt grepp i starten, men det gick bansa iväg rätt bra. Ja, på grepp, hur pass dåligt är greppet här då? Har du någon typ av fäste? Det är lite fäste har jag, men lite inte mycket. Det är
väldigt halt. Ja, men det är så det är på gatan. Men sen har jag lite misstänning också. Det hjälper ju till att rycka loss hjulen lite. Ja, det har bättre följtänning. Så... Har du någon aning om varför den puttrar och slår och visar? Stiftan. Det är så? Ja. Och hinner du byta dem innan stegen eller? Nej. Vi kör så. Du måste ge konkurrenterna en chans. Vi har inga jättehaverier och det är ingenting som är på gång. Nej, vi har lite misstämning på stiften. Det är smattare och puttrar lite. De är slut nu, det är dags att byta. Vi var nere i Jönköping igår, vann Jönköping Open. Jaha, trevligt. 16 bilar steg. Ja. Det är liksom lite avslut på en bra helg. Får du passa på pushet igen för den 12 augusti när vi kör Lunda shootout? Ja, det är... Då får du köra hela vägen. Ja. Det kan vara kul att testa. Det är inte helt fel. Nej, du kan nog få 20 repor på dagen från tur. Om du vill. Det vore kul att se vad den presterade. Ja. Vad tycker du om det här upplägget att köra gata liksom så nära gat det illegala som vi gör igen? Nej, jag tycker det här är underbart. Tycker bara. Helt underbart. Precis, det är perfekt. Alltså. Kontrollerade former, lite bra flyt hela tiden. Jag tycker det är jättebra. Mycket bra. Hur kommer det sig att du började åka här? Hur upptäckte du oss, som man säger? Nitros. Det är annonsen på Nitros, japp. Är det så? Ja. Vad häftigt. Sen har Fredrik Skoghag glömt bakom. Okej, ja. Jag har kört SLC med honom en gång i tiden. Ja, men då så. Många år sedan, så det var skoj. Ja. Han är väl den som har gjort det här möjligt att göra om sig. Ja, det tycker jag var kul. Jag gick in direkt och tog licens. Vad kul. Ja. Då innebär det att vi kommer att se dig på fler race, kanske? Oh ja. Du är hjärtligt välkommen. Nu är jag licensierad, så nu är vad härligt. Landracing... Ja, men det är bra. Det här är skoj, det här är bra. Ja, man får lite tid, man kan prova lite, Jag säger till det som stressa att... konkurrenterna som rörlyktar och sådär, det är roligt. Och säger till det som jag sa till grabben från Dalarna i Skådarna, vi gör ett jävligt ballt event på is också. Ja. Det här vore ju riktigt ballt att åka flyga en kilometer på is med. Det skulle nog ta och göra en fundering på. Det är nog en höjdare. Hur fort går bilen tror du? Vad har du utväxling för? Nu har jag utväxling för 200 meter, 488 då. Så att det var därför jag slog av när jag körde kula. Men jag har ju en 411 ligger i bilen som ska på. Men det blir inte förrän i augusti den ska på. Nej, han kommer att gå 275 km i timmen på 400. 750, det är målet. Häftigt. Jag har breakouten på 760 då, men så 750 ska jag klara. Ja, men breakout har jag aldrig förstått. Vad är det för någonting? Nej, det är ju någonting som de sätter som en lägsta gräns. Sen får man inte köra längre, men det är ju till för regler till för att bryta. Ja, jag tänkte hur 17 påverkar man det? Man ska inte sitta och räkna tiondelar i den. Man får chansa lite. Det finns ju de som gör det också, men jag är inte ute efter pokalerna, utan jag är ute efter att det ska gå fort. Hörru, jag måste fråga mig ändå sådana här ballbier. Det är mycket groupies här med streetracingar. Mycket groupies? Ja, jag tänkte, vad har du för? Nej, det är bara, jag tar tillbaka frågan. Bara streetracing. Jag tar tillbaka frågan. Bara streetracing. Vad härligt. Min groupieson är hemma. Ja, vad härligt. Barnen. Jag tror hon var hemma hos Skars Licks egentligen. Nej, hon var med igår. Jaså? Får du henne bakom ratten också, eller? Nej, inte ännu. Inte den här. Nej, det är kanske till. Det här är ju rätt ställe att börja övningsköra. Hon körde i Jönköping, Stockholm på 2.15, så att hon kör snabbt i sin egen. Ja, låt den. Du får ta med henne hit för att gasa lite också, då. Ja, det är inte helt fel. Nej, vad trevligt. Ja, men hörru, vi tackar för en trevlig pratstund och jag ska lägga till i stegen. Tack. Yeah.
förresten. Tjena. Tjena. Vem är du? Jag är Andreas. Jaha. Och du kommer en bit härifrån, va? Jag kommer från Avesta. Från Avesta? Så du har suttit och åkt från Dalarna hit? Ja, ja. Kolla på era filmer och blivit skitsugen och åka hit och provköra. Du har det? Det var så de här filmerna som fick dig att tycka det var allt. Ja. Vad var det som lockade med dem där? Och hela atmosfären verkar ju kanon här. Motsvarar dina förväntningar när vi kom på plats, eller? Bättre. Ja, bättre. Fan, du ser riktigt entusiastisk ut. Ja, men du vet, sluta regna. Ja. Sommarsolen börjar komma. Ja. Och tiderna börjar krypa ner. Det gör de. Vad har du för dagsbästa idag? Det är liksom inte riktigt sådär, men kring 6-70 sådär. Vad har du för övriga tider på bilen där? Ja. Har du någon jag har inte kört på jättelänge. Nej. Jättelänge. Har du någon 402-tid på sen tidigare eller? Ja, 870. 870? Ja. Du måste ha jättebrott om att säga. Ja, men så har jag byggt om allting. Ja, så kan du berätta på början lite snabbt? Det är lite knepigt så här. Kan du visa lite snabbt vad du har? Ja, det här är ju bara halva sanningen. Det är, ja. Det är massa rör och två turbos. Det är turbos här i bakluckan alltså? Ja. Det är det som utrymmesskäl man sett dem där, eller är det kyla eller? Ja, det är mera vikten och så alltså utrymmesskäl. I och med att det här tar ju ganska mycket plats. Och nu kör jag ju tvåstegsladdning, då leder du in avgaserna in i första turbon här. Okay. Och ut i stora turbon, och då är det SPL stängt. Du har en liten turbo som laddar upp tidigt. Ja, men visst. Sen tar jag över de stora gatan. Ja, gata. Sen tar den här över. Okej. Okay. Vad är det för gata har då? Det är en GT42 och det här är en Precision 88. Okej. Okay. Och det funkar bra i symbios alltså. Ja. Vad har du för låta fram då? Så kan vi ta det här, tryck sidan, ja, lite snabbt. Det gör vi. Han trycker ju här då, in i lillturbon och hjälper den. Men då är spjället stängt. Ja. När den här bara kommer upp i lite ladd, då öppnar det spjället. Och då skickar han trycket rätt emot dem. Då händer det grejer. Ja. Hur mycket laddar du? Hela principen. Ett kilo. Ett kilo bara? Ja, det ligger det. Ett. Det är bara att du borde kunna ladda på ett kilo till om du skulle behöva den. Ja, jag har höjt på lite. Jag har gjort det. Ja. Och det här är ju bara en del av det roliga. Och ja. Där fram, vad har du där då? Så du går och sitta med det? En skeva smalblock. Okej. Okay. Det är en liten 377. Okej. Det är 377 med VPX-sprut. Ja, du har inte sett något så grovt tryckrör någon gång tidigare i alla fall i insuget. Så det är väl det stora hela. Ja. Sen är det gamla klinoder, resten. Det är en Audi Waste du tar, eller? Det är Biltema Performance. Jaha, okej. Okay. Ja, de är väl riktigt vassa. Jag ska söka sponsring där. Ja, ja, men det är bra. Har du några siffror på bilen? Det är effekten där. 08 ladd, 788 häst på djup bakhjul. Okej. Okay. Och med ett kilo så kanske man kan passera 800 liter. Ja, det har jag provat. Betydligt mer. Okej. Okay. Finns det fyrsiffror på potential i bilen då? Ja. Det kan vi säga. Ja, bra. Det är vi nog överens om. Den 12 augusti hoppas vi få se bevis på det när vi kör vår Lunda shootout. Då kör vi 402 meter. Gör ni? Samma enkla upplägg. Oj, oj, oj. Ja. Då får vi se hur det känns att köra hela vägen. Ja. Det vore nog. Ja, visst är det så. Så att, hit lär alla komma. Ja, jag tror det. Ja. Och har du kört tidigare? Har du tävlat någonting på riktigt? Är det mest på nöjesåkare? Ja, jag har kört en hel del i Söderhamn och Mellansvenska gruppen. Har du kört för klass då? Tidigare Gatbil A. Gatbil A. Med både den här och en Pontiac som jag har kört med. 09 och 010. Den har hållit upp ett år och tagit fram den här gamla krigaren från 08. Ja, men det tycker jag var bra val. Den är ju ball. Ja, visst är det så. Absolut, det är väldigt mycket motor och bakgrund. Ballbil ska användas, inte stå i garage och damma. Nej, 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 det är sant. Man ska tvätta den sen, den har inte ens blivit tvättad. Hoppas du sprider det här trevliga intrycket vidare bland mina polare sen uppe i Dalarna. Jag lovar, det ska jag göra. Det finns ju plats för fler masar här. Ja, absolut. Och då vill jag se knätopsar. Vi får väl se. Jo, kanske åker på, vill jag göra. Ja. Om du vinner shootouten, lovar du komma med knätopsar till Lunda? Ja, jag fixar det. Då har vi bevis på det. Tack så mycket, och lycka till. Detsamma, hej. Ha det bra.
Pressa ögonen, för nu ropar fram bugen för sin första repan. Och efter honom så kan Kim Lindskog och Burpan göra sig klara. För efter pugingen så är det eran tur. Och de får ju köra mot varandra. Och efter det är det finkampen. Keje Håkaren mot Karin Matt. Karin. Vad sa du? Martikainen. Sa jag att det är släng på finska? Jo, finnas på flera gånger. Det finns ingen som pratar så bra finska som är lite sent på natten på finlandsbåt. Ja. Får önska en trevlig tur i skvällsolen. Repa 1 i årets första Eskilstuna shootout. Tugan får äran att intyga. Kim Lindskog mot Marcus Burpan Jonsson. Och för er som funderar på det ska han komma. Det var det bara att du ska känna sig lång eller god i den som du ska funka. Så kanske den här repan kan hjälpa er att välja. Det står dekaltrim på Burpans bil. Ja, då är ju kört för den andra. Ja, vi får se om det stämmer. Så det här är vinstbana 1. Och det är helt grymt snygga hjälmen som sagt. Och kolla även färgen på hans bälten. Allting är genomtänkt, färgmatchat in i minsta detalj. Till och med mustaschen är liksom på samma vinkel som hjälmen. Ja, du ser, det finns en tanke bakom allt. Han till och med pekar finger med stil. Vilken kille. Just det, vi fick höra att Karin jobbar på tidningen Fjol. Och där kan ni se att han inte kan köra snabb bil, eller inte bara kan köra snabb bil, utan skriva. Och uttrycka sig väldigt bra i det svenska språket också. Återigen en fight mellan Sedan och Kombi. Nummer 681. Närmast mig. Psycho Orange. Mot Big Orange i högerbanan. Vänsterbana. 369. Jag har ett eklad.
390 år, din klokvist. Mellan Roger Pule Olsson och Tim Lindskog. Grabbarna en gång till idag. Ja, härligt. Får vi se om ställningen kan ändras mellan de här grabbarna. Är det fast här? Jag får uppmärksamma att vi har 26-klassen. Och där kan Niklas Olsson, nummer 250, och Thomas Andersson, 222, görs klara för åktur. Och under tiden kör vi finalrepan i gatbilsklassen. Först med mållinjen i Trofast idag. Första vinnaren i stegen. En rödlykta singelrepa.
Det har vi. Det ser jag bara. Då är en fight. Nu ska vi gasa. Och här har vi nummer 600 fram. Patrik Lemke. Han ska möta Andreas Norin, nummer 573. Och här har vi honom. Då stäcker vi in här och släpper iväg er. Henrik Kringen, vad har vi här? Gänget samlat. Livets slut för denna härliga föraren.
4-9-7 mot 8-18
Och det är också att sätta sig i sina bilar. Vi fram här, då är efter honom är det Fredrik Frimund Pontus Arnefelt ska köra i 10,5-9-klassen. Den första final i 10,5-26. Jörgen Eriksson och Jerker Häggqvist är nästa paret ut i Open-klassen. Det känns ju bra att få säga en gång till. Det är satsat i friskare, man är ingen stans på taket. Var det där något personligt då, eller? Ja, vi är ju som sagt var final i klassen 10,5-29 tum.
vänsterbanan. Astona från Dalarna som ska försöka köra från en snabb svart Camaro. Jag tyckte det var jäkla kul. Så han åkte hit och testade och han var mer än överväldigad. Då kan jag lära mig inte det här. Thank you.
Ja, det var precis det jag menade. Alex. Ja, då tack igen. Nästa. Nummer 6, 4, 5. Har vi 6, 4, 5? Då kommer det. Ja. Nu vill vi se dem här bak på din bil nästa gång. Ja. Lite silvertejp funkar på framtonen också. Ja, precis. Varsågod, två stycken däck till dig. Applåder, visslingar, lån. Riktiga däck. Oh ja. Om du får slå här. Färsåker, spånsläver, insektsnyckel. Både tum och 9 meter. Rätt och 9 meter. Och så får vi så här på alla klisterverken i granen. Och sen... 497! Ja, där! Grattis! Här ska du skruva med bilen. Varsågod! Tack så mycket! Industripartner. Någonting att torka. 493! Nej! 4272 då! Nej. 682! Va, det är inga som har det. Nummer 412 då! 412! De är kvar. De är kvar, så de kommer hit. Skämt, ja, det är smärkligt. Nummer 610 då! Där är det någon! Ja. Skruvdragare och en ficklampa också så ni ser vad de ska skruva. 683! Det är värt 5,5. Det är så de kostar våra en bred, eller hur? Varsågod! Väska, insidparter. 413! Ja, ah, den gick det bra här. Här kan jag ha dina fjärdor precis som du har varit här. Varsågod. Tack då. En ny kit med insektsnittar. 933. Vill ni inte ha den? Den 681 vill ha den. Fast jag ljög. Och då får du 818 dem istället. Vad hade du? Ja, 681. Ja, men då är det då så. Då får du ju springa 100 meter världsrekordet. Ja, det går det här. Vad gör du? Tack. Varsågod. Snyggare kallkullar. Nej, det är ju mobil. Två kapsar, nummer 605. Det här var fel på de här då. Kommer det? Kommer de där? 605! Ja, det var 5. Då får vi utan. Och så får nummer 43 de beställde. Se, du behöver inte med mössa igen. Varsågod! Tack för det. Presentkort från Persåkes från Malte Gasbyggen. 500 spänn. Presentkort från Persåker på... Glasbyggen, 500 kronor är värt. Kommer 250 mil dig. 492! Ja, där. Det där blir bra, det ska fan vara mål i det. Varsågod, du får 500 kronor här. Tack då. Får en t-shirt. T-shirt! En bra storlek, nummer... 618! 608! Det finns fler att hämta. Fast det får en jättekom inte. 625! Borte! Har du åtgärd? 391 då! Första, andra tredje! 391! Ja, det här kan du. Det är din nya race här. Bra kör du då för detta. Varsågod! Papperslapp, nej. Ja, man. Två t-shirts, skitsnygga. Den är jättesnygga, 655.
665 är det. Nej. 651 då? 651. Vart är det ledigt? 4798. Där har vi den. Det är härligt. Det här kan du ha när du ska justera i kärra så att du har bara skriver. Vad gjort? Och nu har du varit här med andra ord. Nu får ni 985 om istället. Ja, där har vi en flerkänner. Det här ska på mig, för då blir det brukar som skjutsar på stan. Ja, det är hemma till många. Varsågod! Tack så! Bra, du ska båda. Då har jag... Det är inte bara på ena då, eller? Då får jag baka också. Så där, gratulerar alla som fick det där. Och framförallt tackar vi oss här då, som lyckas... Få fram alla de här trevliga priserna. Ja, då är det bara på bollarna kvar. Juhu! Det är två priser idag. Det måste vara skitkvar. Du åkte ju snabbare. Ja, vi får med bild också. Det är vi bara själv som... Det är Johan. Var det en vinnare? Den där ska nog våga en här. Johan Kim, Rundqvist. Det är en ganska vanlig scenario vad vi ska visa, eller hur? Ja. Jag ska ha på vinna ögonen. Ja, det här är det. Det går att stoppa in länge. Vi kan få rast in på nästa klass. Och de får två precis lika fina bucklor. Du har en andrepristagare. Du har ett namn som är. Henrik Nygren! Det spelar ingen roll vilken plats du får, du får alltid mest applåder av alla ändå. Du måste vara snäll för Guttas. Varsågod! Ja? Ja, den acka. Går du med betydning, men säkert blir så fan det här. Vi har en segrare i samma klass. Och han heter Johan Karlsson. Han har dagens lägsta bil här. Så att på jäggen jag sen skulle stå på. Ja, grattis! Nästa klass. Jag får somna för ett regn på vägen hemma. Vad gillar du köra? Nu rullar det bli du som kommer att plocka upp muren i diken sen. Vi har en andra pristagare som jag knappt kan uttala namnet på, men jag åker en jäkligt fin bil. Pojke, pojke. Är det så? Pojke, ja, nu får du faktiskt jobb. Berätta vad du heter så jag förstår. Eller det kanske inte gör vad jag hör. Helle Arne. Grattis. Vad heter du? Pojke. Pojke. Ja, då så. Du ställer det så du får med. Och har du bara en som var snabbare än pojke i den klassen? Fredrik Fri! Du är redan på priset, jag tar den här då. Gratulerar! Jag gjorde det bra. Jag är där för att fotografera en som går på nästa klass. Och då är det nästa klassen. Vi har en tvåa som heter Jörgen Eriksson. Ända från Övik, stämmer det? Har du åkt sig din kvar och får inte köra? Har du åkt från Övik och får inte köra bara? Då får du bara ha den. Grattis för oss! Det där är entusiastiskt. Det är där för fotografering. Johan Fors. Det där ser en vinnare ut med de här. Han har ju inte varit. Vänta, jag fixar det. Grattis! Ja, tack för det. Vi ska få komma fram igen. Vi ska inte vara bort i gänget då. Nej. Det är du som förebygger det.
Nu så kommer vi alla, bla bla bla. Vi har blivit samtliga förare och vinnare, publik och groupies och allting. Det var jättekul att få här idag. Ja, vi kommer tillbaka, kanske ni vill det inte. Tack så mycket.